Tjenare! Välkommen till vårt Forza Horizon 3. Idag som du ser på titeln har vi roliga saker planerat. Vi ska på riktigt alltså öppna så sjukt många winspins idag. Alltså vi har 3 miljoner har vi. Men vi har framförallt, alltså jag har typ 60 winspins här. Jag kan inte se hur många jag har. Men jag har så här, jag har så äckligt många winspins alltså. Och det är helt sjukt. Winspins för er som inte vet så är det är ungefär som typ så här lådor i CS eller typ så här alla så här, typ stort sett alla spelar och såna grejer. Det är så här lootlåda. Man snurrar ett hjul och man kan få någonting nice i det här hjulet. I Forza Horizon 3 så kan man speedtrap fick vi 3. Nej. I Forza Horizon 3 kan man få allting från bilar till massa pengar. Och det man helst av allt vill ha är Horizon Edition bilar. Horizon Edition bilar är specialversioner av bilar som finns i spelet, fast med så här bonusar, typ man får dubbel X-pengar eller typ dubbel XP eller typ så här mer poäng för skill och sånt. Så att de här bilarna går bara att få tag på genom Winspins som vi ska öppna då. Och får man den så kan man sälja den för jättemycket pengar på auktionshuset eller använda den och ha en fett nice bil. Drömbilen jag har alltså är antingen en Toyota GT86 eller en vad heter den? F-Type Project, en Jaguar med XP boost. Det vore jäkla nice, det vore jäkla nice. Vi ska inte fördröja igenom mer utan vi ska börja öppna nu alltså. Och ni får stanna klart i slutet av avsnittet och se om vi får något sjukt nice. Innebär dock, det här kommer säkert bli den enda sån här videon vi någonsin gör. Så att ifall ni tycker om ni öppnar jättemånga en gång så passa på att lämna like nu för det kommer inga fler. Okej, den här kan vi vinna. Det är inte helt tokigt, det är en fet bil. Vi har kört den är grym. Pengar behöver vi dock för 10 000. Vi är också från Horizon VIP. Man är VIP ifall Rolls Royce Dawn kan vinna. Det är en tack till. Man blir VIP genom att man har typ så här VIP membership som det heter. Då får man lite typ så här bonusar. Typ man får sånt här dubbelt och man typ så här får, jag vet, man får lite olika grejer. Jag köpte i alla fall. Det är någonting som man betalar för så att, jag vet inte. Ifall man typ level 1 och precis startar Forza, då kanske det är värt det. Annars så det är inte värdet för liksom. Jag tror man också fick det ifall man typ så här förbokade spelet eller typ så här köpte specialversion. Okej, vi ligger på 3 miljoner nu. Hur många har öppnat? Vi har öppnat 3 stycken va? Okej, fjärde nu kör vi. Jag tror det är 3. Fjärde kör vi nu. En Renault Alpine. Den är snygg. Jag tror jag har en sån redan också. Det är inte jättetaggad. 50. Ah, nej. Okej, vi fick 80 000. Vi är femte nu va? Eller fjärde? Vi sätter fjärde. Jag tror vi fjärde. Pengar. Ah, nej. Kom igen då. Femte får lite tur. Infinity. Den är cool. Jag ser inte tagga lite den alltså. Jag tror jag har någon sån, men inte just den modellen. Vi har världens otur alltså. Sjätte, vi kan få en Mini Cooper Horizon. Det är nice om jag har den sånt, så jag är inte intresserad av den alltså. Vi är inte avgivade. Nej, 100, nej, vi fick 200 000. Första stora vinsten alltså. Okej, jag ringer det att jag ska försöka hålla det här till på alltså. Mini Cooper Horizon kan vi vinna igen. Okej. Den var ett snäpp ifrån alltså. Så vi är på 3,5 miljoner nu alltså. Vi började på 3 prick nästan så att vi har 500 000 försäljt än så länge, det är bra. Och ingen bil värd att snacka om alltså. Nästan 100 000 fick vi där. Escort, får det, de här säljs för, det är svårt, de finns så många av de här då. Men de säljs för typ 200 000, men den här bilen är jättemycket värd. Jag tror den här bilen är riktigt skitmycket värd. Eller? Är den här bilen som är, jag tror, eller är det någon Horizon Edition bil? Jag tror den här bilen som är riktigt värd typ 4 miljoner. Vi måste kolla upp det här sen. Nissan Silver Club Case. Jag tror den här bilen är skitmycket värd. Jag är inte helt säker, men jag tror det alltså. Vi måste kolla upp det. Vi måste i så fall alltså, då har vi slagit på stort. Då har vi slagit på stort alltså. Det var ju fett. Okej, 200 000 för högsta priset än så länge. Och jag vet vad som kan vara en bil värd flera miljoner. Jag är inte helt säker på att få ner det. Det finns en risk då. Det finns en risk att den är alltså. Det var rätt sjukt alltså. Det var rätt sjukt. Åh jäklar. Vi måste kolla upp det här auktionshuset sen. Okej, Rolls Royce, vi fick en Rolle. Tjena Rolle, välkommen till Garret. Nu fan hänger oss. Åh, Alfa Romeo 4C, snälla kan vi ta den. Snälla kan vi få den, ja vi har den. Rolls Royce skit, jag vill ha en 4C, snälla. 14 000 spänn istället får man va. Den här vill jag, har ingen drift skills boost. Kom igen, dodge, kom igen Horizon, kom igen drift skills. Nej, vi bläddrar förbi det. Den var där, nej Jörgen också. Alltså det är skitkul men det är jobbigt. Man vill ju ha allting man ser alltså. Och vi får en Mazda RX-8. Jag gillar Mazda RX-8. De är ju avskola typ 10 år sedan alltså, men shit. Okej, vad får jag? Kom igen, pengar, nice bil. 100 000, jag är nöjd. Jag är jättenöjd alltså. Sweet, så alltså, vi är nästan uppe i 4 mille. Jag känner alltså 1 miljon på typ så här, typ 3-4 minuter. Det är grymt alltså. Okej, 60 000. Vi tar det, vi är nöjda.
Karim Superlight R500. Jag griner att jag har så många Wii som inte har sparat dem med typ så här ett tag också. Vi fick en Karim. Det är en bra bil att ha faktiskt. Opel, den såg inte jättenice ut alltså. Jag överlever utan den. Kom igen, vi vill ha massa pengar eller... Jag hade inte tack. Jo, vi har Subaru. Annars hade jag inte Subaru alltså. Och den här bilen, vi vill ha allt annat än den här bilen på riktigt. Allt annat än bilen och vi är nöjda. Allt annat än bilen och... Nice. Fortfarande. Slapp på den här bilen i garret alltså, jag är glad. Oh, sorry, jag vann inte ens den här Salinas 7 någon gång. Jag var hot på just det som jag vann sån. Den var asnice. Och vi fick en... Fick en snygg matcha. Jag är nöjd, med den. Ford Raptor. Den såg fet ut, jag har inte tackat nej till en sån alltså. Vi kan få en sån, jag har inte tackat nej till en. Vi får 14 000 istället. Ja, det är otur. Land Rover kan vi få också. Range Rover från 2014. Regina har en sån här så att det inte är jättehype alltså. 40 000 fick vi istället. Vi är uppe i... Okej, okay, jag har till chans med den. Kom igen. Vi vill ha en driftskridsbuss. Kom igen, vi vill ha... Jag sa det blev för mig. Kom igen. Snälla till. Ja, 150 000. Man kan inte vara ledsen för 150 000 men ändå. Jag hade inte tackat lite sån. Och vi har till chans med den. Kom igen, det är nu vi får. Kom igen. Kom igen då. Sakta ner på hösten. Åh, det är nog. Ja, Lotus Exige har en sån här idag. Eller? Jo, det har jag. Jag körde på någon sätt sedan alltså. Det var någon som bara dissade den så jäkla hårt i kommentarsfältet. Bara, tycker man om Lotus så är man ett umhuvud eller något sådär. Väldigt hårt alltså. Oskönt. Okej, Mercury. Okej, vi fall det var 100 år sedan när vi öppnade. Och där var vi slut alltså. Där är slut. Okej, okay. Vi köper 10 till. En. De här kostar 70 000 varje gång bara så att du vet. Det här är brusigt alltså. Det här är riktigt brusigt. En. Vad får vi? Vi är plus. Det är bra profit alltså. Okej. Okay. Men det är bara 100. Nu, eftersom vi köper dem så får man inte dubbla. Utan man får bara ena. Så att en har vi köpt. Vi har gått plus en så länge. Andra. Får vi någonting värt här? Okej, okay, där gick minus. Tredje. Kan få en Audi R8. Vi kör bara 10. Vi ska inte gå över det alltså. Det är 700 000 som är 10 stycken förresten. Och tredje var. Fjärde blir nu. Åh jäklar. Alltså det här är som jolat ut. Fjärde. Får vi något? Mm. Femte. Ja, vi får dem i 8 sen. Den vill jag också gärna hålla. Här är den fyran. Femte är det här. Kommer jag femte? Kommer jag... Åh! Oh! Oh, nej! Nej, den är så där. De retas med. Så jag vill ha den bilen. Det får ni. Ja, det är jobbigt alltså. Jag vill ha den bilen. Jag får inte. Shit, vad gnällig det är. Sjätte blir det nu. Okej. Okay. Sjätte bilen. Kommer jag ändå. Okay. Sjunde. Jag blev beroende av det här. Så sjunde. Jag kan få en källdor. Jag ska tacka lite där. Så sjunde. Kommer jag ändå. Kom igen då, Jörgen. Ja. Åttonde blir nu. Kan få Mini Cooper Horizon Edition. Tyda på att vi kommer få den här. Så ifall vi får den så spelar ingen roll. Okej, vi går back mycket nu. Bara så att vi vet alltså. Det enda som kan rädda oss nu är att vi får en bil som är jättedyr alltså. Åttonde som händer nu va. En snygg Lexus. Nionde blir nu. Och vi gör chans, vi har chans på det. Kom igen då. Kan vi få den? Jag står där. Kom igen. Vi tog den! Jäkla fett hörni. Tummen upp för dig alltså. Tummen upp, det är så jäkla nice alltså. Det är så jäkla nice. Gud, okej, vi tog den. Vi behöver inte ha något fler. Vi kör sista bara för skojs skull. Men vi är nöjda, så nu är vi jättenöjda. Bra jobbat. Framförallt, vi gick 700 000 plus, okej? Okay? Vi är uppe på 3,7 miljoner nu. Och det vi ska göra är att vi ska ta första vi gör. I att vi ska till festival och kolla upp vad den här vad är det, Nissan va? Vad den är värd, tydliga kurs. Vad är Club Case? Vad är Nissan? Jag tror jag har det. Okej, okay, auktionshuset. Search. Då tar vi Make. Så tar vi tar Nissan. Åh, oh, jäklar, varför den penna som vi bläddrar en timme. Jag tror det är Nissan Club Case. Var det? Jag tror det var det va. Här har vi Nissan Club Case, hittar den någonstans. Nissan Club. Okej, okay, så finns Silvia. Okej, okay, det finns tre stycken Club Case var det va, från 92. Lite jobbigt, det finns flera. Det var den här vi fick va. Den var inte värd någonting alltså. Okej, okay. Alltså den var inte värd något. Okej, okay, vi kollar en gång till. Jag ska kolla en gång till på Nissan och se om vi hittar någonting. Den här är värd Nissan Silvia Spec R Horizon Edition. 600 000 highest bid på den. Vi lägger bud på den. Jag har inte sagt inte den alltså. Den är så cool ut. Skönbruksbil liksom. Vi lägger ett bud på den så vi får den. Silvia Spec R annars utan Horizon. Den här är på 2 miljoner. Och den här ligger på 600 000. Ja men tjänare på här.
Okej, jag hittade inte jättemycket. Jag vill inte kolla så. Oh, de här jäkla snygga bilarna från Rockstar-paketet de hette. Okej. Okay. Oh, jäklar, ofta finns bodykit i Fairlady. Gud, den här fräsch alltså. Den lever upp på. Outbid om Silvia 00, Horizon Edition. Vi lägger tillbaka budet på den alltså. Vi försöker vinna, alltså vi har ju så fått så mycket pengar. Så att vi har ju ingen pengabrist liksom. Var den här va? Var den här? Nej, det var inte den, var den ovanför. Alltså hur kan det ha så skillnad? Varför är en miljons skillnad med budet? Jättegående. De har inte missat totalt och bara varit någon sån här dumt budkrigare som händer. Tror man sånt alltså. Tror vi lägger vårt sista bud när det är på 1, your bid failed. Jaha. 1,1. Vi får, jag är inte jättetaggad på hur mycket högre nu. Vi har en helt okej driftbil. Vi testar att gå in en gång till. Så att alltså, ifall det blir så att vi torskar en, vi går in på en annan sätt. Det fanns rätt många av den här alltså. 1,2 is. Vi kör ett sista bud, okej? Okay? Ett sista bud och sen så får någon som tar det så tar de det liksom. Annars får vi det. Men vi får se, vi testar. Vi gör ett försök på 1,4 millar. Lite satsat, men det är en your bid fail. Okej. Okay. Vi tar våra pengar och drar alltså. Vi skippar de här. De går upp till mycket de här alltså. De är väldigt dyra. De var feta alltså. Det här är en skön driftbil. Den här var riktigt fräsch. Jag röstar på att försöka köpa en sån här sen någon annan dag alltså. Det ser jag inte tacka nej till. Det var det grymt. Men jag är glad med vår lilla wheelspin runda alltså. Vi fick bra grejer. Lite otur. Jag trodde den här Nissan var värd skitmycket. Jag trodde den var värd apmycket alltså. Det var den inte. Skill point earn, view perks. Vi är 103. Hallå. Vi kan göra så här då. Kolla. Vi tog en till skill point. En wheelspin helt gratis. Nu kör vi. Nu är det nu vi kan vara och skitbra. Det är ingen VIP-bonus på den här, men det är ändå en gratis wheelspin för 10 poäng. Det var någon som vill skapa typ så här Ghostbusters som mig och bara kör runt den bilen så vet ni vart ni är. Ta på mig. Kör vi en sån alltså. 93 poäng kvar. Vi har ju lite gratis. 100 000 någon som är med där. Kom igen, vi vill hellre ha Horizon Edition bil alltså. Okej. Okay. Eller den där också. All eyes on you as you cruise around Australia in the Mini Cooper S för 10 poäng. Vi tar en sån bettan alltså. Okej, sweet. Den blir shippad. Obtain a parked car from the skill shop. 30 poäng för Lamborghini Gallardo Superlagera. Den är fet, den tar vi. 30 poäng för den bettan alltså. Okej. Och sen 20 poäng för Bentley Continental GT. Vi tar en sån också. Jäklar, okej. Okay. Fick achievement. Complete every page in the skill grace mode sen. Förutom de, för de här kommer att ta flera gånger. Det är typ så här dubbla pengar för resten av race man kör och sånt. Så okej. Okay. Ja, men sweet alltså. Det var bra grejer. Så att vi har fått 3 nya bilar där. Och en bil som vi verkligen ville ha. Jag ville verkligen ha... Vad heter det? Jag är faktiskt fett taggad på den där jag bettade om, vet du. Hellcaten, den här kökisen. Jag var riktigt taggad på, så nice vi fick den. Vi fick en fet Lambo också där. Alltså det är en superlagera. Hur snyggt är inte det? Vi måste hämta ut den, vart har vi den? Ser ni den? Här är den alltså, jäklar vad nice. Nej, men jag måste ändå erkänna. Jag är nöjd alltså, vi har vår nya Lambo. Gud vad snygg den här bilen är, alltså jäklar. Fräsch alltså. Jag målade bara en simpel grå färg, så till och med manufacturer color, ingen design eller någonting. Jäklar fint. Vi fick vår sköna Bentley också, gammal Mini Cooper. Vi fick, vi fick vår, vad jag trodde var min bad för den bilden, det var inte. Jag läste, det var någon som skrev på Twitter bara. Jag tror det var därför som bara, jag köpte egentligen min bil för 17 miljoner, bara fick jag inte en tag på den. Och jag bara, det var en sån där klubbkås för att den var så. Det var det som gjorde så att jag trodde att det var en sån dyr bil, alltså jag tror det. Jag vet inte ifall det är någon annan version av den, eller ifall det är just den där, vad heter, som vi såg den försökte budda på. Horizon Edition bilen som är så himla dyr. Någon version i alla fall som är rätt dyr, tror jag. Jag är inte helt 1000% säker på den. Men nej, i alla fall. Många wheelspins öppnade. Många nice priser jag har fått. Det dummaste jag gjorde dock var just att köpa wheelspin. För 70 000 för varje wheelspin, så då ingen bra kombo. Hur som helst, tusen tack för att komma avsnittet. Hoppas ni tyckte om det. I alla fall, glöm inte att lämna like. Syns jag sa att Forza Horizon 3.